Klara, färdiga, gå! Ja, en applåd för det där! Nu undrar jag, Janne, vad står det på din skylt där, ja eller nej? Ja. Vad står det på din skylt, Maria, ja eller nej? Nej. Nej, står det där. Rätt svar var ju ja, för det gick för dem att komma in i taxibilen inom de 20 sekunderna. Ja, det är verkligen så att det har gått riktigt, för jag kände att nu sprang de in i bilen, va? Ja, vad trodde du? Ja, men det vet man inte. Vi visste ju inte att de kunde springa in i bilen, och då går det fortare. Har du ju liksom tänkt att då var du nej med att vi inte visste det, va? Har du vetat att han skulle springa in? Ja, då kunde det varit ett ja. Så vi satt och diskuterade på ja eller nej, och vi var överens om att vi skulle sätta ja först, men sen ändrade vi oss till nej. Tack vare att vi inte visste att de skulle springa, eller om alla kom in i bilen. Och hur vet vi det exakt, alltså, att alla är inne? Det är tråkigt om det ska avgöras på att någonting som inte stämmer, att det inte är riktigt. Alltså, därom kan vi nog vara överens om att alla 11 gubbarna var inne i bilen inom stipulerad tid. Tekniskt sett så vet vi inte exakt om de kom in då. Vi får böja oss för... Du, så enkelt är det ju. Titta här, det här är det motståndarlagets färg på vätskan. Vi fyller på. Börja spara i premieobligationer senast den 20 oktober. Du kan vinna 1 miljon och får alltid minst pengarna tillbaka.